Även under de mörkaste nätterna kan stjärnorna skina. Under svåra omständigheter kan vi känna oss lyckligt lottade. När det känns som att ödet går emot oss kan vi någonstans alltid se ljuset. Medan saker i världen går fel kan ändå ditt sinne vara lyckligt genom att utöva meditation. Låt oss nu meditera tillsammans. Slut ögonen mjukt och försiktigt. Vi låter ögonfransar lätt vidröra varandra utan att spänna ögonlocken. Slappna av i hela kroppen. Känn att hela din kropp känns avslappnad, helt utan spänningar. Slappna av i dina muskler. Känn att de är avslappnade och mjuka. Börja med musklerna i ansiktet, ner till nacken, axlarna, armarna, även händerna ut i fingertopparna. Känn hur avslappnade de är. Slappna av i bröstet, ryggen, benen, via låren, ner till fötterna och tårna. Vila en stund i denna avslappning i hela kroppen. Låt ditt sinne bli fritt från alla bekymmer och all oro. Då kommer ditt sinne att bli mer och mer avslappnat, mer neutralt och sedan mer bekvämt. När inget finns kvar som stör vårt sinne kommer det kännas rimligare och större än någonsin. Vad som än händer i världen nu kommer det alltid stanna utanför sinnet. För att just nu ska vi njuta av inre frid. Den verkliga och äkta gåvan vi själva kan ge oss. För att kunna få denna gåva ska vi flytta vårt sinne från vandra på utsidan tillbaka till att stanna inuti våran kropp. Tänk att din kropp bara är ett tomt skal. Gjort av tunna konturer, inga ben, inga muskler eller organ. Insidan av din kropp är bara ett tomrum. Försakta medvetenheten om ditt sinne in i din kropp. Och låt sinnet vila mjukt och stilla i tomrummet. Mjukt och sakta, utan någon stress. Känn att känslan blir mjuk och stilla. Inuti din mage. Eller någon annanstans i din kropp där det känns bra för dig. Låt medvetenheten om ditt sinne stanna där en stund. Ditt sinne landar
och bli stilla vid kroppens centrum. Likt en fjäder som sakta faller ner från skyn. Och stilla landar på en vattenyta. Utan att påverka vattenytans stillhet. Låt oss behålla den mjuka medvetenheten om sinnet i vår kropp. Bekvämt och kontinuerligt. Vi kan visualisera en bild om något vi ser varje dag. Solen. Fullmånen. Eller en skinande stjärna. Du får själv välja den bild som du är bäst bekväm med. Låt bilden naturligt stanna i ditt sinne. Så att inget annat kan ta sig in. Blir bilden bekväm? Och utan att bry dig om tiden. Blir visualiseringen obekväm kan vi alltid börja om när som helst. När något distraherar dig så kan du alltid börja om att visualisera. Gör det om och om och om igen så att det känns bekvämt. Du kan även repetera ett mantra inom dig som hjälp att behålla ditt fokus på inre lugn. Vad du väljer att använda som mantra är helt och hållet upp till dig själv. Men har du svårt att komma på något så hjälper jag dig här och nu. Det mantra vi brukar använda oss av lyder så här. Samma araham. Samma araham. Samma araham. Samma betyder den rätta vägen. Och araham syftar på tillståndet av att vi inte vill ha några mentala orenheter. Orsaker till smärta eller lidande i livet. Att repetera samma araham är det rätta sättet att rena sinnet för att uppnå den absolut renhet vi alla längtar efter. Låt oss upprepa samma araham tyst inom dig. Igen och igen och igen. Samma araham. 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 Samma araham.
Låt oss känna hur rösten i vårt inre vibrerar och blir större och större från kroppens centrum. Så att vårt sinne kan lita på bilden, mantrat och förbli stilla inuti vår kropp. När vi börjar träna detta varje dag kan vi bli förvånade över att nybörjare, precis som vi, kan stilla vårt sinne om bara en så kort stund. Genom att träna meditation varje dag kommer du kunna stilla ditt sinne i kroppens centrum lika naturligt som du andas. Ingen behöver tänka för att kunna andas. Vi kan låta vårt sinne bli fritt från alla orenheter och deras negativa energi. Vårt sinne kommer bli rent och kristallklart. Ditt renare sinne kommer komma i kontakt med källan för ren energi inom dig. Vilket kommer skydda dig mot skadliga saker och även faror och sjukdomar omkring dig. Alla våra tankar, allt vårt tal och allt vi gör kommer bli rättfärdigt. Det är precis vad vår värld behöver just nu. Det som kommer resultera är att vi automatiskt kommer delta i att skydda världen. En ström av ren energi från det rena sinnet kommer stråla ut över hela planeten och helt skydda de som lever här. Låt oss behålla vår medvetenhet mitt i den rena energin som byggts upp inuti med att använda oss utav mantrat samma araham, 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 samma araham.
När sinnet absorberar källan av ren energi, föreställ dig att energin strålar ut åt alla håll. Visualisera varsamt den rena energin som formas till den kristallkula som växer sig större så att den täcker hela kroppen. Så att den täcker hela vår familj, vårt område och alla på jorden, vem de än må vara. Vi sprider våra positiva intentioner via den växande energin, full av kärlek och medkänsla till allihopa. Må de som lider bli fria från sorg och smärta. Må de som är lyckliga bli ännu lyckligare. Tänk dig också att vi sprider vår positiva energi till alla i landet. Våra grannländer. Alla kontinenter. Hela jorden. Och även vidare. Vi önskar alla individer lugn och lycka. Må alla människor fyllas av empati för varandra. Vara fria från stress och ångest. Vara fria från oro och irritation. Vara fria från sjukdomar och faror. Dela din fridfulla energi med dina vänner, förfäder, familj, döda som levande. Må de alla känna vägen av hopp och glädje när de befrias från ledsamhet, sjukdomar, sorg och även faror. Låt alla levande varelser vara fria från alla faror. Må de växande strömmen av ren energi utrota alla skadligheter inuti alla människor och levande varelser på denna planet. Som om planeten blir ren och kristallklar. Låt endast renhet och klarhet bli kvar. Bort med viruset som infekterar våra kroppar. Bort med allt som orsakar både fysisk och psykisk ohälsa. Bort med det mentala viruset som manipulerar det mänskliga sinnet via begär, ilska och villfarelser som delar upp mänskligheten och driver oss in i ändlösa konflikter och krig. Vi leder nu vår värld i en ny tidsålder. En tidsålder där all moral framträder
hur den rena energin i våra hjärtan. Må den rena energi skydda världen från alla fysiska och psykiska orenheter för all framtid.